Bästa skärmen för 3000 kronor, finns den? Det är ju förstås lite clickbait att skriva en sån sak som bästa skärmen för 3000 kronor. För känner man mig och har läst mina artiklar så vet man att det inte finns någonting som heter bästa skärmen. Det finns den rätta skärmen, alltså skärmen som matchar dina behov. Och tar vi 3000 kronor som ett exempel så landar det egentligen i två kategorier. Antingen en basgaming-skärm som är då väldigt bra på just spel, låg latens, väldigt lite eftersläp, men är väldigt kass, rent ut sagt, i alla andra sammanhang. Har du något som helst krav på färgkvalitet och färgåtergivning så finns det väldigt många frågetecken med den typen av skärm. Och tar vi då 3000 kronor åt andra hållet så pratar vi då om någon form av IPS-panel med 25, 60, 1440 upplösning. Och där börjar vi hitta mer en skärm då som faktiskt har just färgkvalitet. Själva apparaten kan vara lite plastig och så, men panelen har generellt hos alla jag sett faktiskt varit ganska bra. Kanske inte perfekt i frågan om färgåtergivning, för då måste du gå upp lite mer i pris, lägga till en nolla kanske. Men du får i alla fall en bra färgåtergivning. Och du får också faktiskt en skärm som är helt okej för spel. Så länge det inte kräver just då låg latens eller då väldigt kontrollerade eftersläpp. För då är du någonstans tillbaka till den här gaming-skärmen. 3000 kronor för just enbart spel. Eller då 3000 kronor för någonting som är allround och är då bra på färgåtergivning och helt okej för spel. Kanske till och med om man jämför de här två så kanske 60Hz-skärmen med IPS-panel kanske är till och med ett bättre val om du spelar den typen av spel som kanske är mer grafikintensiva, där kvaliteten på grafiken är avgörande och där det kanske är mestadels ganska stillsamt spelande. Strategispel, äventyrspel och sådana saker. Medan gaming-skärmen är mer för dig som sitter online och pangar upp folk. En vanlig sån här uppföljande fråga är då, ja men jag vill ju ändå ha en skärm som är bra på allt för 3000 kronor. Nu finns det förstås skärmar som är bra på både spel och allround bruk och ha färgkvalitet. Och brukar klassa dem som premiumskärmar och typiskt då med någon form av IPS-panel med ganska hög frekvens. Det kan vara 144Hz, 165Hz eller en väldigt stor skärm då som har då mer pixlar men kanske inte når lika högt i frekvens. Den skärmen funkar ju för både spel och allroundbruk inklusive bra färgkvalitet och bra bildkvalitet. Men då måste du upp ganska rejält i pris. Och det handlar om flera tusen lappar och till och med i det fall mångdubbelt så många tusen lappar. Och i dagsläget så är det verkligen så att med en budget på runt 3000 kronor så måste du ta antingen renodlad spelkaraktär eller en allroundskärm. Och sen kanske finns det andra varianter på det där, och kan man kliva upp lite grann i pris så finns det mer att välja på. Man kanske kan titta på exempel en VA-panel, lite högre upplösning som kan ge då mittemellan egenskaper i fråga om spel, men den kanske har lite problem med betraktningsvinklar, inte lika perfekt i fråga om färger. Någonstans där måste du hitta vad som är din prioritet med just bäst. Så är det någonstans man ska ställa frågorna, så är det ju på forumet. Men ange då vad är det för spel du spelar? Vad är du vill göra med skärmen? Vad har du för väntan? Vad har du för budget? Och kanske också med, vad hade du för skärm innan? Och i sådana fall, den skärm du har, vad är det som är bra med den och vad är det som är dåligt med den? För då kan man ju faktiskt guida lite tydligare till vilken produkt som någonstans är då den bästa för dig för 3000 kronor eller vad den är för summa. Fortsätt gärna diskutera, ställ frågor, forumet finns alltid för just den typen av frågor och diskussioner. Det finns många som har synpunkter, det finns många som har hittat sin bästa skärm. Återkom, ställ frågor. Tack för mig.